Ska få se en film från studenter på utbildningen Immersive Experience Creator vid Changemaker Educations. Och då har vi ett antal studenter med oss. Vi har Claudia Toksoy, Denise Barvén Lund, Serin Sellers, Linda Yazid, Imtisal Halak och Miranda Holmgren. Välkomna. Vill ni säga något om er utbildning och kanske något om filmen först innan vi visar den? Ja, det är Serina här. Jag tänkte att vi skulle börja prata om det här. Om Claudia vill berätta lite om sitt projekt eller om andra. Jag kommer att facilitera lite grann om ni har frågor. Så jag skriver i chatten. Och bra om ni specificerar vem frågan ska vara till så rätt person får svara på frågan. Ja, och vi är studenter från Changemaker Education som ni sa i början. Vi pluggar immersiva medier och storytelling inom immersiva medier. Så ja, vi har tre projekt som ska visa. Ja. Om ni andra har något annat att tillägga från gruppen. Nej, men då kan vi köra igång och titta på film. Tack. Tack, då kör vi. Tack, Serin. Hej allesammans. Vi är några studenter från Changemaker Educations utbildning Immersive Experience Creator som idag kommer att presentera tre utvalda idéer kring hur immersiv imaginär fiktion skulle kunna användas för att förmedla kulturhistoria. Vi som medverkar är Serine Sellers, Linda Yazid, Miranda Holmgren, Claudia Tazatoksoy, Imtisal Halak och Denise Barvén Lund. Vi kommer idag att presentera våra idéer i kronologisk ordning och börjar därför med möte med forntiden som presenteras av Linda Yazid och Miranda Holmgren. Möte med forntiden av Linda och Miranda. Följ med på en immersiv och interaktiv resa tillbaka i tiden. Upplev olika perspektiv och teorier om hur man kunde ha levt i dåtidens Sverige. Med hjälp av en ny kombination av immersiv teknik kommer du få följa med på ett äventyr och prata med personer från forntiden. Med hjälp av Microsoft HoloLens kommer du kunna se och interagera med forntidens människor. Känn på texturer av forntida föremål. Med hjälp av haptic gloves blir historien levande. Vad skulle du ställa för fråga om du fick chansen att prata med en vikingatida person? Med hjälp av AI skulle detta kunna bli verklighet. AI svarar dig med hjälp av den information vi idag har samlat ihop om vikingatiden. Voice tracking och eye tracking kommer att förstärka dina intryck och anpassa upplevelsen efter dina behov. Förhistorien är mångfacetterad och forskarna har många olika teorier om hur den skulle kunna ha sett ut. Upplev dessa och fundera själv över vad som skulle ha varit mest troligt utifrån dina perspektiv. Detta var Möte med forntiden. Tack för oss! Tack Linda och Miranda för er presentation och vi går nu över till Imtisal Halak och Claudia Tazatoksoy för att höra om AR i orten. Hur skulle det vara om du kunde uppleva Stockholms historia på din mobil i form av ett mobilt utomhusmuseum? Du har Stockholms historia i dina händer. Ett immersivt stadsarkiv där du kan få dyka in i alla historiska händelser. Tänk att platsen där du står på just nu är platsen berikad på historia du aldrig hade trott skulle ha hänt. Vi presenterar här vår idé som ska stärka berättelserna med hjälp av immersiva upplevelser. Tanken är att man med hjälp av vår app ska kunna lära sig mer om bortglömd lokalhistoria i olika delar i Stockholm. Beroende på vart man befinner sig. Man skannar en skylt, en text, byggnad, staty eller liknande som finns i området med telefonen. Vad som händer är att man då får en berättelse uppspelad med hjälp av immersiv och spännande storytelling i form av bilder, texter, videos, ljud, röster och animerade sekvenser.
Syftet är att arkivera och lyfta upp lokalhistorier och berättelser i områden i hela Stockholmsregionen, så som Järvaområdet och andra förortsområden. Tanken är att väcka frågeställningar och engagemang hos de som bor där. Vår vision är att få det att kännas som att man rör sig omkring på samma tidsperiod som man besöker i appen. Man kan även välja en tour som då hänvisar en runt till en liten upptäcktsfärd i en plats som man vill besöka, och då får man upptäcka historier på vägen. Då samlar man på sig poäng för varje steg som leder till att man kan få något i utbyte. Kanske upptäcka något roligt, öppna upp en ny bana eller vinna något kopplat till området som man befinner sig i. Så här presenterar vi nu till er en prototyp av innehållet, hur vi har tänkt att appen skulle kunna se ut. Här ser du en runsten som tillhörde vikingahövdingen över denna by. Runstenar förknippas ofta med fornnordisk historia och järnåldern. Byn som nämns på stenen hittar du om du följer stigen ner till din högra sida. Här är den gamla vikingabyn i Järvaområdet. Man tror att det fanns ett vikingatorn precis här som du ser framför dig. Det är troligt att hövdingen låtit spejare sitta och skydda byns gränser dag och natt mot inkräktare. Här ligger den mäktiga vikingakrigaren Vrinker hövdingens grav. Arkeologer har funnit vapen och ben från hans djur, och det är därför du ser att det ligger i dödskallar här omkring honom. Dessa djur tränades för att jaga, och det var bara de mäktigaste i samhället som jagade på det viset. Vrinker var trots allt hövdingen över denna by. Och med hjälp av immersiv och bra producerat innehåll som även uppmuntrar till någon form av interaktivitet och rörelse, så tror vi att man kan få liv på bortglömd historia och uppmuntra människan att interagera med sitt områdes historia på ett helt nytt sätt med hjälp av ett mobilt utomhusmuseum. Stort tack till Imtisal och Claudia. Nu till vår sista idé som presenteras av mig, Serine Sellers. Detta är möte med kungarna. Möte med svenska kungarna har varit lite av en dröm för mig sedan jag besökte Armémuseet för första gången. Intresset och nörderiet har förstärkt lite extra sedan jag började jobba på bland annat Historiska museet och Armémuseet. Att vara omgiven av historia är ju underbart, men hur tar vi det fiktiva och imaginära till en ny nivå och förverkligar det? Efter att ha traskat runt i lokalerna på Historiska museet fick jag idén om möte med kungarna. Utställningen Dimensions in Testimony som presenterades på Historiska fick mig att inse vikten av immersiva upplevelser. Interaktion med publik ökar emotionellt engagemang, vilket i sin tur leder till nyfikenhet och större mottaglighet för ny information och inlärning. Genom att hämta autentiska berättelser och skrifter av kungarna och få det berättat och självaste kungarna genom projektioner och AR kan vi förverkliga det imaginära. Grundidén är att hämta inspiration från utställningen Dimensions in Testimony, där besökare kunde samtala på engelska med två överlevare från andra världskriget, Eva Schloss och Pinchas Gutter. Detta genom förinspelat material och projektion. En annan alternativ lösning är en interaktiv AR-app med 3D-karaktärer och samma grundprinciper som exemplet ovan, förinspelat röstmaterial och karaktärer byggda i MetaHuman. För att göra det så autentiskt som möjligt ska berättelserna hämtas i samråd med historiker från bland annat Armémuseet, Historiska museet, Riksantikvarieämbetet och diverse arkiv- och kurslitteratur. Unreal Engines MetaHuman ger oss möjlighet att skapa verklighetstrogna kungar och förverkliga fantasin. Dessa går att använda som projektioner och i AR-applikationer.
Genom att implementera AI kan man generera autentiska kropprörelser och eventuellt jobba runt konceptet förinspelat för att göra det ännu mer kreativt. Vi från Immersive Experience Creator tackar för oss och är glada att vi fick möjligheten att presentera för er idag och för att ni tog er tid att lyssna. Tack! Så, då var det det. Om ni har några frågor så är det bara att ställa i chatten och så får den person svara på frågan. Alltså det är bara komplimanger och det är vi tacksamma för. Tusen tack! Jätteroligt att se vilka bra filmer ni hade gjort. Jag tänker så här, ni museer och företag som är här, här har ni ju framtidens producenter. Så ni får diskutera vidare i Wonder om inte annat, tänker jag sen. Jättespännande. Jag tycker särskilt Sivine, den här kombinationen AI och immersivitet, den hade man ju verkligen velat jobba vidare med. Vi samarbetar ju med Statens historiska museer just nu här i Malmö och betatestar den svenska versionen av Dimensions in Testimony på bland annat skolklasser i Malmö och tränar då systemet att svara rätt helt enkelt. Okay. Så det där känns ju som en jättespännande framtid och också kanske skapa ännu mer immersivitet kring själva den tekniska installationen. Ja, roligt. Jag har varit på när jag byggde Dimensions in Testimony. Jag började inga mig just nu på Statens historiska museer också. Ah, wow, kul! Okay. Ja,